Ehi, sono ancora. Però c'è. Oh, Nice. yo, bro. Ah. Oh. Long tid det tog innan jag visste att jag skulle gå in eller inte. Kolla här, jag försöker komma upp. Rakt in i stolpen. Jag kör dit alltså. Nej. Den är jobbig. Den är över. Självsäkert där! Akta dig! Men vafan, fick en clear ball för den, jävla as. Fan, kan jag med det för den? Nej! Värsta läget. Nej!